some people possess a certain talent for meditation, and it can be really dangerous if you do not know how to properly control it. First, you must find your balance. No muscles should be tense, and you require no effort. Måste man verkligen sitta i den här positionen? Det är så jävla obekvämt. Och blir det någon badrumspauser också? Ja, men vad fan, vi har ju precis börjat. Och sen handlar det om att man inte ska tänka så mycket, så det borde du ju ha talang för. Men fan kom på att man skulle sitta i den här positionen. Tyckte de att det var bekvämt, eller? Varför kunde de inte bara sätta sig på en stol eller lägga sig ner? Åh, man måste verkligen pissa. Eller ja, måste och måste, men det börjar krypas på i alla fall. Någon gång måste jag pissa. Inte nödvändigtvis just nu, men 40 minuter senast. Nej, okej. Okay. Skärp dig nu. Fokus. Tänk på andningen. Jävligt skönt med pannbanden ändå. Som en halv mössa för huvudet. Inte för varmt, inte riktigt kallt heller. Kan man ha det i verkliga livet? Det känns nästan bekvämare ju längre man sitter i den här positionen. Kan man kanske funka ändå pannband? När som helst. Och bollen över till hoven. One nation. Jag tror fan inte det här är min grej, alltså. Rogge? Rogge? Hallå? Vakna då. Vakna! Hallå? Algot? Algot? Algot?